Välkommen till Radio 700, det Petra. Tjena Petra, Kalle här. Hej. Hej, du, jag söker efter en Ludvig Röv, uttalas det, men det stavas L, Ö, Ö, okay. F, två Ö och ett F. Okej. Okay. Ja, det är ett jävla lustigt namn det där egentligen. Han är arbetsgivare. Ja, jag tycker lite synd om honom faktiskt. Ja, ja, han blev nog kallad i skolan kanske för det och annat, det vet man ju inte. Nej. Han var lite tjock tror jag som liten. Jag var hos honom. Jag varit hos honom en gång tidigare på en intervju, men nu jag får ju för fan inte tag i karln. Oskarshamn ska han vara. I Oskarshamn? Ja, jag jobbar på Scania, han är arbetsgivare där nämligen. Okej, okay. Ludvig Röv. För det sa han själv, när han skakade hand med mig så sa han där Ludvig Röv, presenterade han sig. Och det var ju för fan svårt för en annan att hålla sig också, va? För ja, jag förstår det. Jag förstår det. Det är ju ett jobb han vill ha. Nej, alltså jag har fått fram någon som heter Röv. Men om jag inte kan nå han, då får jag ju inte jobba med honom. För att säga, vem fan vill jobba med en röv? jo. Nej, tyvärr. Jag får inte fram något nummer till honom, tyvärr. Nej, jag får vänta på honom då. Jag får vänta. Ja, du får göra det. Lycka till. Tack så mycket för hjälpen. Hej då. Tack själv. Hej då.